I förra veckans nyvåg så spelade Susie Bengtsson ett par norska nya vågenband. Och i helgen så har ni chansen att få se norsk New Wave. Det vill säga om ni är i Stockholm eller Göteborg. För då kommer det populäraste norska New Wave-bandet. De heter The Cut. Och de ska spela på Underground i Stockholm och på rockklubben Rockers i Göteborg. Och apropå Göteborg så kan jag berätta att Glo har splittrats. Snyft, snyft, snyft. Trummisen Sigmund Svetterullen, han har flyttat till USA. Och halva gamla Glo fortsätter under ett annat namn. Men helt döda är inte Glo för det. För de ska spela in en ny LP under hösten. Vilket kan vara en liten tröst för alla sörjande Glo-freaks. Okej, sista låten i ny vågs session med Troublemakers. Låten heter Sten och handlar om en kille som skiter i att hyrorna stiger, jobben läggs ner och världen går åt helvete. Sten, han nöjer sig med att sitta i solens sken och kolla in brudar. Troublemakers och låten Sten. Göteborgsgruppen Troublemakers med låten Sten.